Ser ni att jag har regnkläder på mig? För det sägs ju att det nappar bättre. Man får mer fisk när det regnar. Och det ska jag och Edvin se om det stämmer idag. Det kommer bli världens regnigaste dag 2021. Nu känner man igen sig igen på den svenska sommaren. Där! Bröt 3 reben. Hjärtattack, alltså jag höll på att dö. I närmare metern. Den var grov också. Just nu så regnar det då inte. Men vädret har lovat att det ska bara spöregna nu egentligen. Så vi bara väntar på att när det kommer börja. Så vi ska se. Man säger ju alltid att det nappar bättre när det regnar. Och det tror jag stämmer till viss del. Men vi ska köra lite mythbusting här. Så om det verkligen stämmer till 100%. Nu är det ju sommar. Och på sommaren, om man fiskar gädda, då vill man ha något bete som låter mycket, gör mycket vibrationer i vattnet. Och man kan fiska in väldigt snabbt. Så idag har vi med oss Abu Garcias nya beteserie här. Beast. Och det är såna här sjukt häftiga beten med twin tails och curly tails. Och till dem så har vi någonting vi aldrig har provat, inte jag i alla fall. Och det är såna här instant spinnerbait som man kopplar i betet. Får man en liten spinnsked över jiggen som åker ner och bara köttar så här vibrationer. Så det här är nog bra för sommarfiske, Tobbe. Nu åker vi ut och ser om det levererar som vi tror här. Nu kommer ju regnet som ett brev på posten här. Det börjar ösregna nu så nu måste jag snabbt på med regnkläderna. Jag trodde ju att vädret hade tabbat sig och det inte skulle regna, men nu Tobbe. Det kommer bli världens regnigaste dag 2021. Kommer muttarna hugga eller får vi bara gädda? Det här är första gången någonsin som jag vill att det ska börja regna. För annars går det inte att göra den här challengen. Och vad har ni för erfarenheter av att fiska i regn och väder? Är det bättre eller är det sämre? Kommentera i kommentarsfältet och se till att gilla filmen om ni tycker om att fiska i regn. Ja, om de inte tycker om att fiska i regn så kan de gilla ändå. Det är klart ni ska göra det. Ni ska alltid klicka like för det betyder att vi vet att ni gillar det här. Då kommer vi göra mer av det här. Idag har vi även med oss min nya stora Alumacraft-båt här. Och jag har skaffat en ny båt. Och det är många som har frågat så här: har du och Tobbe blivit osams eller? Varför har ni olika båtar? Och det är därför. Skämt åsido, vi är inte osams. Jag har skaffat en båt och Tobbe en båt. Så vi har 2 båtar. Min är lite större, Tobbes är lite mindre. Perfekt för lite mindre ramper. Och den här är jättebra för lite större sjöar. Så nu är vi fullutrustade för att åka på alla slags äventyr. Vi kommer ha en lite noggrannare genomgång om båtarna lite längre fram. Men inte idag, för nu ska vi ut och fiska gädda här. Det är det som är planen här. Ingen båtinstruktioner här idag utan stora gäddor. Den här sjön som vi fiskar i, det är en klarvattensjö. Ska vi se vilken färg jag ska välja. Och det finns lite olika alternativ här. Jag har den här, men ja, den är fin. Men jag tror att jag ser den riktigt. Den är också snygg, men det var inte den jag tänkte. Den ska jag nog kunna ta sen. Den är sjukt fin. Men det jag såg var att det var en sån här dubbel twin tail. Och den tror jag gör extra mycket rörelse i vattnet. Så jag tar bara en sån här. Ett flexhead, 10 gram. Skruvar i. För vi kommer köra över grund. Och sen efter det så kommer jag sätta på ett sånt här instant spinnerbait. Så det blir ännu mer rörelse. Dubbel twin tail och spinnerbait. Alltså gäddorna, du kommer se det från mils avstånd. Kan ju inte bli mer somrigt alltså. Alltså vädret kan bli mer somrigt men inte nej. Svensk sommar är ju regn. Så det kan inte bli mer somrigt än så här heller. Då gör man så här att här nere så är det en ögla. Här uppe så är ett spinnarblad. Och här har vi en till ögla. Då tar man och sätter betet i den öglan som är där bak. Alltså inte den mittersta öglan. I med den bara så här i flexheadet eller shallow-skruven. Och sen så hakar man fast där så sitter den stilla. Så åker det inte ut när man fångar gammelgäddan. Och sen där så kommer jag sätta fast mitt beteslås till spöt. Och sen så kommer jag också sätta på en stinger. Så har vi en snygg jäkla setup. Nu börjar vi glida upp mot grundkanten här. Vi står precis utanför kanten nu, 15 meter. Där uppe är typ 3 meter med klipper och skit. Och nu är det dags att ta första kastet här. Och jag valde en sån här enkeltail. En lite abborreaktig färg, lite glittermörk. Den tror jag kan vara het när det är lite mulet. En silvrig spinnarsked. Det är dags nu, Tobbe. Jag ser det grisiga ekon på lodet här. Tänk om det smäller första kastet, då kommer jag ju typ skita ner mig som vanligt. Men man är lite orolig faktiskt. Det känns så väldigt hett i det här vädret. Just när det är lite varmare vatten på sommaren, då behövs det lite rusk.
Jäklar vilket grisbete. Alltså det här kommer det smälla på. Men du, alltså det här var sjukt. Det ser så himla grisigt ut. Ja. Jag tror vi kommer smälla på något riktigt stort på det här. Det gäller att kolla som har bromsen i botten här på rullan. Och det hade jag. För man ska bara nita när det hugger sen. Alltså jag känner så här i kroppen, Tobbe, att det ska bara boof, så jäkla hårt i grejerna snart. Fisk Tobbe! Det small! Ja, den är hyfsad. De är så starka nu. Jag har den! Och den är rätt så fin, det bara sprutar lina. Jag måste ankra här. Så vi inte åker iväg här, Tobbe. Nappar det bättre när det regnar? Det gör det. Än så länge gör det där. Vilket hugg det var. Jag bara, vad nita. Ja, kul. Och han är aggressiv. Jag tror, nej, vi behöver inte hova. Hoven är där bak. De arga de här. Det här var ju en riktigt fin första fisk. Och vad som är viktigt nu på sommaren är att gäddorna gör simhopp. Nej, det som är viktigt är att man ska vara snabb med gäddorna på sommaren när vattnet är lite varmare. För de är helt galna! Man måste vara väldigt snabb med dem. Och försöka bara snabbt upp med dem. Posera, kroka av och sen släppa tillbaka. Alltså det är en rätt fin första fisk, Tobbe. Det är, skaplig gädda. Bra kämpat! Tack Tobbe. Nu har vi startskottet har gått här på grisfisket. Regnet, det bara ökar och ökar mer för varje minut vi fiskar. Och så här tror jag angående regn. Det är att på våren, hösten och vintern så är det inte bra med regn för det kyler ner vattnet. Men nu på sommaren, när det är ändå ganska varmt i vattnet och fiskan inte riktigt bra den här värmen, så kommer det regn och lite nordanvind och lite vind. Så det syresätter vattnet och där triggar igång gäddorna. Så om det har varit fint väder länge under sommaren, då är det bra med regn. Under resten av årstiderna, då är det bara jobbigt att fiska i. Jag menar, du tog ju bara en gädda på, vad kan vi fiska? 15 minuter. Jag tar den på 10 minuter nu då. Nu är vi 5,5 meter, Tobbe. Nu är vi uppe på grynnan här. Fisk, Tobbe! Det här kan vara för stor. Fisk igen här. Rundade grynnan precis. Jag körde elmotor samtidigt så här för vi skulle runt. Då kastade jag ut och körde lite samtidigt. Då small det. Är det inte bättre? Jag vet inte. Ja, lite bättre va? Den tog på lång lina gjorde den. Ja, det är storlek med den förra typ. Rätt så fin. Men de är ju stridvilliga kan man ju säga. Alltid lika kul. Pigga gädda. Nej! Ja, men det var ju perfekt. En quick release är alltid bra på sommaren. Bytte till den här lilla motoroilfärgen istället. Kunde de inte heller motstå i regnvädret här. Men det hugger lite när det regnar, Tobbe. Det gör ju det. Så det hugger ju bättre när det regnar. Enda problemet är bara att vi vet inte om det hugger lika bra om det var ett solsken. Men jag vet inte. De där mörka färgerna verkar ju leverera bra nu. Så jag kör lite till med den här ljusa. Om jag inte får någonting snart så byter den också till en mörkare färg. De här är ju helt sjukt bra. Det var, så fort jag stoppade ner den här i vattnet så kände jag så här, alltså fy tusiken vad det kommer smälla på. Och det gör det ju också i mitt spö här. Så det kan ju inte bli bättre det här. Jävlar! Kastet efter, Tobbe! Jag skämtar inte, vilket jävla hugg! Jäklar vad det small! Kolla vad han gjorde med jiggen. Han slaktade upp hela jiggen. Det var en bra fisk, 2 gånger där. Där! Nej! Alltså den var stor, Tobbe. Ja, den var stor. Alltså jag skojar inte, det här var en bra fisk. Oj! Alltså 3 kast på rad nu, Tobbe. Så jag det bara ingenting på min. Och det är inga små hugg. Jag håller på att skita i byxorna. Jag svettas och står och kallsvettas nu. Kolla! Alltså gång på gång så bara slaktar de en jigg. Tobbe! Ta den! Ja!
är stor alltså. Och du köttar Edvin! Ja, det här är en bra också. Det här är, nu känner jag att det här är tyngre gung, Tobbe, så nu får du ta hoven. Är det hov till och med? Jag tror det. Är det så stor? Ja, den är tung alltså. Jag måste byta till motorn också. Nu hoppar hjärtat i leda. Oh! Jävlar, Tobbe! Gris! Det är skitstor! Jag blev blöt. Yes! Det var fin. Jag kände det, alltså gungen i spöet där, det var... Nu har man bra puls här. Det hade vi lite flyt, betet lossnade i hoven, vilket är väldigt bra när man vill kroka av den snabbt bara. Och jag tror faktiskt att det här kan vara en metedra, så nu ska vi ta upp den, göra ett snabbmått på den och sen släppa i den igen. Den här är riktigt stor alltså. Jag är beredd här Edvin. Är du beredd? Varför vill du inte väga den då? Det är onödigt. Det är inget TB. Jag är inte glad. Slit i mig. Nackdelen med sommarfiske här. Titta på den. Ja, det var exakt det här vi kom för, Tobbe. Nu tar vi ett snabbmått här. Det gör vi. 104 på Beast-tailen med instant spinnerbait. Smack i backen. I med den nu så kör vi. Ja. Alltså jag är färdig nu, Tobbe. Mina ben bara skakar, så jag har sånt adrenalinpåslag, alltså det är galet. Men jag anar en sak nu, Tobbe. Och det är att du också kommer vita till den här färgen. Det kan du ge dig på. Jag har fått typ 7 hugg seriöst och du 0. Så det är mulet väder, då kan det vara bra med mörka färger i klart vatten. Men du har, titta här. Du har också en tail. Jag hade ju dubbeltail. Och silvrig sked. Du har typ något mörkt på det. Ja, i och för sig, det kan ju vara bra, men... Nej Tobbe, jag måste lägga mig och vila lite nu typ, för jag pallar inte mer. Gör du det så tar jag biter och fiskar så länge. Tycker ändå lite märkligt att den här inte fungerar för tillfället, men någonting är det ju. För vi kör exakt samma vikt allting, 10 gram på flexheadet. Så jag bara skruvar ut flexheadet på den förra och sen skruvar i den här. Så nu kommer jag också köra med motoroil, en mörk färg. Så det verkar vara mörka färger vid mulet för tillfället som levererar. Och tänker jag att jag fortsätter på den här mörka skeden när Edvin har sin silvriga. För jag ännu mer mörkt än Edvin, nu kommer jag fiska ut Edvin istället. Men jag har dubbelmörkt på. Så håll i käppen nu Edvin. Nu är det du som ska hålla käppen. Men du med ju. Ja men, ja just det, nu är det jag som ska hålla i käppen. Jag menar det Tobbe. Nej, jag kan väl fortsätta hålla då, okej? Nej, lägg dig ner och sov igen. Jävlar, jag hade den! Jag har 3 kast med nya färgen. Och så får jag ett stenhårt hugg här. Såklart så missar jag den då. Jag är som dig nu Edvin. Jäkla gäddor som inte vill hugga ordentligt. Vad vill de? Det är väl den här spinnerskeran, de kan hugga lite mer på den. Ser det här fladdrar det där svarta nu, så tänker jag bara det ska ha. Sen tar de inte betet. Nej jävlar vilket hugg! Åh nej! Det bara smackar till. Nej! Igen! Tobbe! Dubbelhugg! Och det är nära ytan också. Jag såg den! Jag ser den! Det var ju där och tuggade typ. Shit! Den har hängt Den sig. är där. Den har hängt sig, det gick. Det är därför. Kolla nu när han tar mig in istället. Kolla Tobbe! Kolla Tobbe! Är det min gädda? Kolla nu när jag kör masker här då. Ännu mask. Han får ju börja smälla lite nu. Alltså sånt där är ju så jäkla roligt. Varför krokar vi dem inte ordentligt idag Edvin? Jag krokar ju vissa ordentligt i alla fall Tobbe. Fast båda har ju släppt båten förutom en. Det är för de busar sönder. Ja men ändå. Va? Du får börja steppa upp nu Tobbe. Den högg 2 gånger också. 2 gånger högg den där gäddan. Jag har fått 2 hugg nu. 3 hugg då, men från 2 olika gäddor. Och det var så jag bytte till motoroil. Så det verkar verkligen vara mörkare färger som de vill ha då. Inte några ljusa. Då sa du upp till. Okej. Jävlar! Jag trodde det var jag som kastade. Jävlar Tobbe! Filma Edvin! Nu känner man igen sig igen på den svenska sommaren. Från ingenstans bara kom det en stött skur. Och nu hoppas jag att det börjar hugga här.
Fy fan vad det regnar. Det bara smackade till i nacken. Jag trodde typ det var ditt bete som så här drog med sig vatten. Nej, nu känner jag det där. Nu börjar det syresätta sig här i vattnet och kyla ner lite med den här regnstormen. Nu kommer de bara simma upp och bara sluka betet. Nu kommer de inte pilla längre. Nu tror jag att de kommer sluka. Nu kommer vi sätta nästa hugg. Mm. Ja, där. Stor fisk! Ja, och jävlar! Är det stor? Ja, det måste den vara. Den tog typ tvärstopp. Bra, Evin, den sitter inte bra här. Gör den inte det? Det sitter bara en hov. Bort med I en spets. Kom hit! Andra hållet. Nej men, styr ihop. Oh. Du Tobbe, den där är inte så liten. Ja! Snyggt jobbat! Vad sa jag innan? Jag sa så här. Nästa fisk sätter vi. Jag lovar er 100%. Det gjorde vi också. Vi missade inte någonting. Det är en lång fisk. Det är en jättelång gädda. Men jag gjorde någonting som jag sa att jag sa aldrig att jag skulle göra. Men först gjorde jag en sak som jag sa att jag skulle göra. Och sen så ångrade jag mig och bytte tillbaka. Ni ska få se. Vad gul den här gäddan var. Riktigt fin. Men som sagt, vi tar och släpper i den. Ja, den håller på att dassat lite hoven där. Snabbt ska det gå. Så snabbt ska det gå, men vi fick se lite titt på den. Så nu får du gå tillbaka till djupet på 5 meter. Om det varit soligt idag och 33 grader varmt som det var för bara några dagar sedan, då tror jag att vi har haft assegt fiske för tillfället eftersom det är mitt på dagen. Men nu, när det blåser så här, så tycker jag det fortfarande hugger på riktigt bra. Och regnar. Och regnar som sagt. Men jag sa ju att jag skulle köra med motoroil. Jag har bytt över till det. Och jag fick ändå några hugg på den. Men sen tänkte jag att jag måste testa en annan färg också. För jag vet att grönt har levererat bra här tidigare. Och det tog inte lång tid innan jag fick den här fisken efter jag hade bytt. Grynnan är ungefär 3-5 meter. Så det är perfekt med så bara 10 grams. Och sen så när det är så mycket vibrationer och mycket reklam på sådana beten, de har sån där instant spinbait, då stiger de ju utan problem och det blir liksom tar bestämt. De tar riktigt bestämt, gör de. De tvekar inte huggen, förutom alla andra som har tvekat tidigare då. Men oftast tycker jag att de inte brukar tveka. Det är inte som på våren man bara vevar och bara känner man. Så bara, utan de ändå hugg på ordentligt. Det är nog mest för att de inte riktigt lyckas att kroka dem. Inte så mycket att de bara pillat. Vilken slackhugg! Det var helt sjukt, Tobbe! Det blev ett helt vevtag som var tomt typ. Bröt 3 reben, sprängmigrän, hjärtattack, alltså jag höll på att dö. Nu högg du den där. Men jag tror det är... Jävlar! Den är stor! Den är fin. Nu börjar jag ju få de här, Edvin. Ska du se hur stor den är? Håller du på att steppa upp nu eller? Är den stor eller? Den går ju långt ner. Den är fin, den är fin. Den är fan... Den var ju fin, Edvin. Sticker den igen eller? Ja. Jag ser spöböjen. Du Tobbe. Hov. Vad stark den är. Jävlar vad sjukt. Det här är kul sommarfiske. Ja, då leka va. Ja! I närmare metern. Den var grov också. Vilka hugg. Det där var ju helt galet och jag hade 2 stycken stenhårda hugg exakt här vi fick gädda nu. Det här är bara sjukt. Det är bara pam. Stenhårt slackhugg och kolla snittet på dem. Det är inte dåligt. Det här kan vara en meterfisk. Jag klippte kroken här för att det ska vara lättare att ta bort från hoven. Men ska vi ta... Alltså den är jättefin och stark. Ska vi ta och mäta lite snabbt? Måttbandet ligger där redan. Det där är stabbig också. Där. Snyggt. Meterfisk. Kul fiske. Här ser man att det är betesfisk konstant under båten. Titta, här kommer ännu mer nu. Bara tittar och bara står massa mört och grejer här. Det är därför det är så grisigt gäddfiske. Kolla här. Vi mätte den där och den var 100, vad var den? Var det 100 eller 101? 101 centimeter. Så vi har 104, 101 och sen min förra var typ 92 kanske, skulle jag kunna gissa på.
Så bra topp 3. Och sen har vi fått 80 fiskar också. Så Det är faktiskt riktigt bra är det. det är det. Detta betet är verkligen melodin för dagen. Jag vet inte om det är betet eller om det är spinnarsaken eller om det är en kombination av båda två. Men jag behöver byta kroken här, för jag tycker att sommargäddor ska man släppa i snabbt. Så då är det bättre att klippa kroken när de sitter i nätet än att hålla på att trassla ut. Sen kan de hålla på med skaka med huvudet, då kan man lätt få en finger i kroken. En krok i fingret om man inte... Få en finger i kroken, Ja. det kan Hur får man det? Hur blir det Om du har då? ett finger som får plats inuti stålet på kroken. Ja, jäklar. Det får vara ett litet finger. Ja, det får det. Men nu börjar jag bli redo igen. Nu har vi flyttat oss ut lite på utkanten av den här grynnan istället och ska prova djupkanten där liksom grynnan tar slut. Och då får du göra något annorlunda här, så ska jag prova en sån här en twin-tail istället. Jag tycker den ser så himla cool ut när den går så här och fladdrar, och så om man så här rycker lite så pulserar den så här. Sjukt häftigt. Så jag hoppas att gäddorna också tycker att det ser sjukt häftigt ut. Antagligen. Vi får väl se. Vi gör ett försök. Men det var så stort som fan en fisk där borta. Första kastet med twin-tailen. Sten! Hårt hugg, alltså jag höll på att skita i brallorna. Sjukt första kastet med den här twin-tailen som jag precis bytte till. Så bara fick jag en gädda och det var inget mjukt hugg heller. En snabb kik på den här gäddan. Inte riktigt i meterkalibern som de andra fina har varit, men snabbt i med den igen. Kul att jag fick på den här på ett kast med det. Det är bara helt stört bra idag faktiskt. Nej, Edvin, jag ska tusan ha en fisk på den här twin-tailen. Jag fattar inte varför jag inte fick det innan. Skit bakom spakarna. Nej, jag har bara riktigt otur. Man kan ha otur också. Så nu, Edvin, nu är jag med i twin-tail-klubben. Nu är vi twin-tail gang. Nu ska vi dra dem. Fan, nu blåser det lite. Det är sjukt hett. Ja, jag har. Ja, jag fick på twin-tail. Jag fick på twin-tailen, Edvin. Den är fin, Tobbe! Den är lång, men jag pallar inte hova mer. Man vet att man har haft bra fiske när man inte hovar en 90-fisk. För att det är så jobbigt att ta ut krokan ur hoven. Kommer det kritiska momentet att ta den. Men sådana här sommargäddor, de ska man absolut inte tveka med. Åh, han sitter löst! Hips, du ska inte tveka. Det där skulle jag inte gjort. Jag släppte fall inte. Fan alltså. Du blötte ner hela kameran! Alltså frågan är om detta inte är en metergädda också. Om det... Det är inte jättelångt ifrån. Nej, den är nog en meter. Jag behöver inte mäta den, för jag vill fiska vidare. Men det bästa att jag fick ju på twin-tailen. Och det var nog 3 kast efter jag satte på det. Vi mätte den här gäddan bara för att vi trodde att den kanske kunde vara metern. Och det var 101 centimeter. Så jag handlade den 101 centimeter för jag inte ville ta fram hoven. För jag inte ville trassla ut kroken. Men jag skulle med andra ord ha tagit hoven på den här. 3:e metergäddan idag, det är inte sant alltså. Och nu simmar den väg här. Twin-tail gang är igång här och bara gangar upp alla gäddor. Och man kan väl säga så här att vi skulle myfbasta att det inte var bättre fiske när det regnade. Men jag tror vi kan nog säga att det är bättre fiske när det regnar och det är inte snöstorm, men när det regnar och det är storm, nordavind på sommaren. För vilket sjukt fiske vi haft. Och jag kan nog säga till 110% att vi hade inte haft det här fisket om det var bleke, alltså vindstilla och sol och 33 grader varmt. Det kan jag inte tänka mig för 5 öre. Det här är bara galet. Vi har prickat helt rätt av på den här sommaren för att fiska gädda, om man ska fiska gädda. Aj. Ser ni den där lampan som är där uppe? Nu har fisket tagit av helt. Det är bara för oss att åka till stranden och invänta nästa regnoväder innan vi gör nästa fisketur. Så om ni tyckte det här var intressant, se till att trycka på gilla-knappen och prenumerera och följ oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Så nu har vi knäckt den här myten. Det var ingen myt, det är sant. Så nu säger vi hej då till er. Du knäcker mig väl inte myten? Vi har knäckt den, fast tvärtom. Vi har lagat den, vi har inte knäckt. Ja, ha det bra! Hej då!